Ska du dricka mera? Ja, du får dricka en kopp till det. Är det gott med vatten till det? Det kan vi ge en bubbelvatten. Ska du ha bubbelvatten? Till det här? Bubbelvatten? Ja, du blandar. Okej. Tror du att det är lite mycket? Ta inte allt på en gång. Försiktigt. Det är bra, 2 händer. Är du en busunge till det?